vi spawncampar ju även. Jo. Oj, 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 oj. Alltså. Det gick för långt. Vad fan. Okej. Nej, vad fan. Så har ni sett han var gay? Alltså hur? Alltså! Har. Alltså fuck! De har bättre alltså. Jo. Hej, hon flyger med pistolen. Vad fan? Alltså på riktigt! Och kan inte ha tiden att jag har så jävla mercy pistol! Vänta, vi vann! Ska det smör... Alltså, this is the third time the mercy kills me. THE THIRD TIME! Ja. Alltså, hur kan deras mercy döda mig tre gånger?! Alltså, jag ska bara fucking ta med ukulele och bara... Alltså, FUCK! Ska det vara så jävla svårt att hålla en distråle på mig?! Okej. Men det är lika bra, du kan ändå inte fucking hålla den jävla... Du vet inte säga man vill stråla! Jag blir fan galen, jag blir jävla fucking galen. Alltså jag ska fan slakta deras jävla kukmörsenäger. Åh, jag hade ett HP. Alltså... Alltså du skojar! Alltså vad fan! Alltså jag får damp, jag får rå jävla damp. Fucking crowd control level 1 miljard. Åh, oh, fan låg. Alltså du skojar! Så kommer från ingenstans och one-tappar den. Jag gör det 20 damage på skott! Rhino! Alltså Rhino! Alltså jag fucking svär.